Jag tänkte bara spela in en liten snabb film med ett litet tips om hur man egentligen kan hantera sina requests till en server, specificera dem på ett ganska enkelt sätt och se vad man får tillbaka. Vilket kanske kan vara bra till den här examination 2-uppgiften och se hur allting hänger ihop. Det jag tänkte visa är ett litet plugin till Chrome som vi kallar för, eller som kallas för Postman. Som helt enkelt ger mig de här möjligheterna. Så jag, nu har jag sökt på Postman på Google och då får man det här som första träff. Så jag lägger till den till min Chrome här. Så man lägger till den applikationen. När jag har gjort det så får jag upp Launch App här. Så att jag kan starta det här lilla pluginet. Om jag nu klickade rätt. Så, nu har det hänt lite sen jag höll på med det här sist ser jag, men go to app borde det vara. Och här har vi ett litet gränssnitt där vi helt enkelt kan specificera massa HTTP request och se vad vi får för respons. Och vi kan slänga på olika headers och sådana här saker utan att egentligen behöva då koda, utan vi enkelt kan testa någonting. Så till exempel, till den här labben så är ju vår första URL HTTP whost 3.lnu.se och den var på port 20 1080. Första URLen var question och slash 1. Nu ser ni att jag kommer skicka en get till den här URLen och jag trycker på send. Och vi ser att jag får tillbaka ett svar. Den talar om, okej, det är en 200 okej. Det är i formen JSON. Här kan jag se, jag kan få den som raw, en preview, men pretty brukar väl vara ganska bra. Och vi ser helt enkelt att jag får något slags ID på frågan. Jag får själva frågan som då ska presenteras för användaren. Jag får en next URL som egentligen är dit användaren då ska skriva in någonting och din kod ska posta svaret helt enkelt. Vilket också står här. Ja, du har fått din fråga. Nu ska du skicka en HTTP post till next URL och göra det i JSON-format. Så, hur gör man det då? Jag kan egentligen nu när jag kör Postman bara klicka på den där länken så ser ni att det kommer upp här. Men jag skulle ju skicka en post va? Så jag väljer post på det där viset. Nu kommer vi se, skickar jag bara så här så kommer vi få ett meddelande tillbaka att okej, det här var ett 400 bad request. Vi ska på något sätt, när vi gör en post, ska vi ju skicka mer data och det här ska vara i JSON-format. Det ska finnas en property som heter answer där vi naturligtvis då ska haka på vårt svar på den här frågan. Frågan i det här första fallet var ju ganska enkelt. Vi kan köra om den frågan för vi ser ju att här har vi våra senaste frågor uppladdade. Trycker på den här get-frågan, tar send igen. Ja, just det. Vad är 1 plus 1? Trycker på post så får vi upp den här igen. Vi kör send. Vi ska ha en property där vi ska ha vårt answer. Där borde vi ju skicka med en tvåa då va? 1 plus 1 är 2. Och vi ska sätta content type till application JSON. Så, hur gör vi det här då? Jo, vi har ju valt en post. Vi skulle sätta en header, content type till application JSON. Här har vi en flik som heter headers. Jag väljer den. Tala om vilken typ av header är det jag vill sätta. Jo, det är content type. Och då ser vi att det kommer upp lite förslag här på ett bra sätt. Och den skulle vi ha till application JSON va? Skickar jag det nu så kommer jag få samma felmeddelande för vi har inte fixat egentligen det första villkoret här. Vi ska på något sätt skicka med data i den här formen. Och det gör vi ju helt enkelt genom att välja body här. Jag kommer välja i raw form.
Och här väljer jag att ta det som och skicka det som JSON. Här kan jag då skriva JSON, ett svar. Vad skulle det vara? Answer. Tänk på att det är som en sträng sådär. Och den ska vi ha värdet 2. Vi skickar det där. Nu har vi satt vår headers. Vi skickar en post till URLen vi fick tillbaka. Och vi skickar med data. Och nu får vi ett annat svar, va? Vi får upp correct answer, next URL. Och vi kan då gå vidare i vår applikation. Vi får en ny question med ett nytt ID. Klicka på den. Då gör den som en get, va? Varannan gång är det ju get. Vi hämtar frågan. Användaren postar in svaren då. Egentligen, ja, din kod postar ju svaren och får en ny fråga som man använder get på. Och här fick vi en annan fråga där vi har olika alternativ då. Då är det tanken att som answer så ska man skicka in rätt sånt här alternativ. Så det här är bara ett litet tips på ett verktyg som är grymt bra att ha genom en utbildning. Framförallt ni som läser BP. Vi kommer säkert återkomma till det i både den här och senare kurser.